for Africa! Lite till, lite till. Ja. Ja, ja, ja. Ja, men där någonstans är vi. Snyggt! Åh, herre. Min gud. Vilken jävla resa jag har varit hit. Fy fan. 17 timmar och 40 minuter eller någonting. Vi är i Kapstaden, Cape Town och... Camps Bay. Camps Bay, det är där vi befinner oss. Vi ska kika in villan här när vi ska bo i. Hur trevlig den är. Det ser ganska schysst ut där. Alltså, det är han är slängd ett getöga. Okej, okay, kingen! Hej, vad nice. Du snackar... Oh my god, mina ögon. Kolla, kör! Jävla utsikt alltså. Jävla, kör! Det där är fett. Kolla här. Jävlar. Hej, ni har fan pool. Ni har fan bubbelpool. Det är en till pool, kingen. Kolla den här viewen alltså. Det här är fucking sjukt alltså. Är det bara jag eller typ så här vattnet lite överexponerat på höger sida? Eller hur? Ja. Det är det. Vi är fem personer som är här. Det finns fem sovrum. Vi kommer att köra spin the wheel. Ja. Om vem som får vad. Okej. Okay. Kom igen då, King. Nej, det är Samuel! Det är Samuel som får välja. Oh. Då får jag börja välja, eller hur? Ja, vill du, ska vi gå runt och så får vi kika runt, eller? Ja, men vi kör nästa. Kör, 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 kör. Kom igen. Ja, men det är pappa. Ja, oh, såklart. Det är du och jag här, kingen. Vadå? Vadå du och jag? Ja, men alltså, etta, tvåa, alltså... Ja, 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 rulla på nu. Va? Det är va? Men det var då fan! Det är Oskar. Ja, jag visste att det skulle bli så. Ja, det är typ lagt, alltså, det är dödligt. Hallå. Hej, hallå. Hej. Jag får alltid så sämsta rummen varje gång alltså. Hela tiden. Jo, men det är det som är det roliga med spin the wheel. Jag är ju också där i botten. Ja, men hela tiden. Alla har ett pris. Muta. Vi hämtar ut lite rand förut. Får jag se om jag har rand? Jag har rand här. Ska jag ha rand? Men, nu får kringen, du inte muta. Det här är mina rand. Hur mycket ska du ha för att byta ett av alla plats? Hur mycket rand ska du ha? Det här är ju alla mina, vi kan ju börja med så. Så, men jag menar liksom... Ska vi rulla nu igen? Det är fortfarande en kvar här. Ja, det är två kvar här. Ja, okej. En tio. Ja, vad bra att jag hamnade sist här. Vad kul, då vet du... Okej. Åh, då går vi och kollar vad det finns för rum. Kom nu, ska vi snacka lite allvar. Ja, hörni. Det har varit en hetsig sommar, en väldigt rolig sommar. Men kanske lite dyr sommar för mig. Jag vet inte om det har varit fel. Men jag kan tänka mig att det sticker iväg ganska lätt för folk. Ja, det blev en hel del utgifter för mig under juli månad här den här sommaren. Och det ska jag vara med att säga. Och ring fel med det. Jag köper saker väldigt sällan på avbetalning eller kredit. Eller liknande. Men jag vet att det finns folk som använder de funktionerna väldigt ofta. Och det kan vara till exempel att man ska köpa en resa. Man tar den på avbetalning. Otroligt vanligt. Eller att man köper en... TV och trycker i, köp den nu men betala sen eller betala månadsvis lite i månaden sådär och så tillkommer en hög ränta och så vidare. Och jag vågar tro att det är väldigt, väldigt många som inte tänker på hur faktiskt hög den här räntan är. Som bara trycker i, ja men det blir jättebra, jag struntar i att betala nu så betala lite i månaden. Så det låter bättre, det känns bättre för stunden. Och det här är när fin kommer in. De kan eventuellt hjälpa dig att dra ner den här räntan och hur fungerar det? Låt mig förklara. Du börjar med att ladda ner appen som finns länkad i beskrivningen här under videon. Loggar in, trycker på ansök nu. Då får du upp en lista på olika kreditgivare. Så du väljer din kreditgivare, skriver dina kontaktuppgifter och trycker på fortsätt. Under kampankod kan du skriva in Sampe, då får ni en helt räntefri månad. Och därefter skickar du in din ansökan till Anfin. De kikar ifall vi kan hjälpa dig eller inte, dra ner dina räntor. Och sen får du ett besked om de kan hjälpa dig eller inte. Som ni ser på DM-exemplet här då. Så är det till exempel att de kunde sänka din ränta med 39%, vilket är otroligt, otroligt bra. Och här kan du nu i lugn och ro fundera på, vill jag göra det här eller inte? Så bara för att du har skickat in din ansökan så betyder det inte att nu är jag hos Anyfin, nu är det så det är. Utan du kan skicka in din ansökan och sen kan du välja efteråt om du vill göra det här eller inte. Anyfin betalar av hela din skuld hos din befintliga kreditgivare. Så istället för att du ska betala dit så betalar du nu istället framöver till Anfin direkt istället, för de har ju då tagit över hela lånet, bam, hos dem istället. En annan grej som jag tycker också är väldigt, väldigt bra hos Anfin, är att du kan pausa din månadsbetalning, din delbetalning i 2 månader. Och det kan vara till exempel om du har haft en tuff månad ekonomiskt, eller att det kanske förekom någonting, vi säger nu den här månaden, som du inte alls är redo på och du behöver betala 10 000 eller 15 000 för en grej som bara händer helt plötsligt som du absolut inte var redo på. Så då har de en väldigt snäll funktion, så det kostar alltså ingenting.
Ja, ansöka till Anfin och kika ifall de kan hjälpa dig. Har du en befintlig skuld, delbetalning, tveka inte på att ladda ner appen. Använd koden Sampe för en räntefri månad. Kolla vad de kan hjälpa dig med. Och med det sagt, tack och hej. Skål på er. Nu flyger vi vidare i videon. Tack Anfin. Skål. Åh jävlar, för fan kolla. Han har ju för fan hämtat alla jävla uttag som finns. What the fuck? Det där är bra, här är vi i Sverige. Ska vi köpa? Det är skitnice, ja precis. Han har hämtat alla uttagen. Okej, kompis. Okej. What the fuck? Hur många duschar har du? Nej, skojar du? Ska alla duschar eller? Nej, det här är inte duschar. Det här är jag. Det här är den sjukaste viewen jag har sett. Och du, egen balkong. Alltså, bara... Ej, vad sjukt! Åh, vilket jävla ljud dock! Eget litet rum till toan. Nej, fan, det är det sjukaste rummet jag sett! Vi måste ju hitta mitt rum. Ja, vi ska hitta Linus rummet. Men är det inte det här, eller vadå? Eller menar du att vi ska sova två, eller? För, alltså, det går ju också. Nej, jag vet. Jag sover ensam. Det kan vara. Ska vi göra en brasa sen ikväll, eller? Ja. Eldstånd. Fireworks. Firelighters. Ja, god dag. Tja. Ja, får lov att vara. Jag tänkte köpa en Pub G3. Har ni den inne? Nej, tyvärr slutsålt. Och nu ska vi kika. Vi stänger nu. Ja. Så drar jag det här. Vad är det där skiten? Vi stänger. Stänger. Close. Vi stänger. Close. Jag har fått höra att det är här nere jag ska bo. Okej. Det är ändå bra. Det är ändå bra. Det är inte dåligt. Men vad lägenhet ju. Ja men vad fan. Det är en egen lägenhet. Du är som Samuel. Jag bor ju inte ens med er. Du har ju dusch, toa. Ja, vad lukter, känner du det? Ja, du har en sån här... Klor. Absolut. Det är helt rostigt. Det här kan du slåss med om hon kommer in. Men vad fan? De är överallt. En där. Det var ett myrproblem med henne. Det är sus, exakt. Det här är ju myrproblem. Nej, jättesus. Nej, en till. Man ser, det är såhär isrömsen. Det här är ju muggel alltså. Det är ju muggeligt. Vi checkar ut för vårt första boende som var jävligt nice faktiskt. Hade svart mögel i alla badrum. Så vi skrev lite och sa bara vi kan inte bo i det här. Så vi fick ett nytt boende som ligger 2 minuter härifrån. Så vi packar ihop det här kalaset och drar dit. Så ser det ut. Hallå, vi drar nu. Ja. Han är utanför. Ja. Ser du han eller? Det bokar jag den här jävla hajgrejen här. 15 975 rand. Vi ska nog käka på en restaurang som Joppe tipsade om. Han bara, ni måste käka på den här restaurangen när ni är här. Så då sa jag okej till det. Vi drar dit, vi prövar på, självklart. Och sen sa jag att en av oss fyller år då, så vi får se om vi får något lite schysst. Ja, faktiskt, spin the wheel här uppe. Oh, okej. Men ska vi göra det nu eller ska vi göra det? Ja, men vi gör det med voice uppe. Så någon kommer behöva fylla år ikväll. Det är så simpelt det. Jag är taggad på det här, för det är lite vin inkluderat i det här. Och vi drack en jävla massa vin igår. Ingen är egentligen sugen på vin idag, tror jag inte egentligen. Men det som jag fattar det som, det är många rätter och det är nytt vin till varje ny rätt. Då det är det jag vet. Då måste man klunka i sig allt vin. Ja, så man kan inte lämna något tomt glas. Nej, inget tomt. Inget tomt alls. Och det här kommer jag klä ut mig till ikväll. ska du gå på så här? Ska vi öppna Uber där? Här. Jag ska öppna här. Uber står där utanför. Ja. Var är han? Är det inte här? Nej. Då fick vi någon så här... Det är en handduk. Det är en handduk här. Som du ska torka dina händer med. Du börjar med den. Direkt. Vadå? Ja, det gör jag. Nu kom det in någonting här precis. Och jag vet inte riktigt exakt vad det är. Alltså vi har ju hamnat på någon riktig jävla hummerskärts silverskedsrestaurang här. Men det blir bra. Vi kör nu.
Ska vi börja med de här i mitten eller? Ja det. Det var hasselnötter. Ja det hör jag också. Skål. Ja, den är bra. Den blir bara godare och godare så länge man kommer. Alltså vi beställde inte ens in det här. Det här var ju liksom en sån här startergrej. Antar jag. Alltså att det här var lite en gåva från köket. En gåva från köket? Ja. Okej. Okay. Ja, du kanske tror att vi är Michelin så här som kommer hit och testar. Ja. Vem vet. Så nu får vi spela som det. I slutet så smakar den lite korv och Johnny sötstarka. Ja. Eller hur? Johnny sötstarka. Sorry. Eller hur? Johnny sötstarka senap och lite korv i slutet. Mm. Ja, det är exakt vad det smakar. Det är ett glas här nu och jag vet inte riktigt hur vad det heter eller vad det, varför det är här eller varför man ens får in det så här. Men glaset har ju då ingen botten riktigt. Jo, det är en liten kula där som ni ser. Men jag tror de så här häller och så tar den så här och hålla i den här bollen. Ja, och vippar runt den lite, luktar smask. Alltså det är ett coolt glas. Ja. Det är ett coolt glas, det måste jag säga. Jag hörde bara att det hette någonting med omega. Ja. Du är också full. Nej, jag är inte full. Nej, vad är du då? Så här, jag kan köra bil. Aha, okej. Okay. Det sa du igår också. Det kunde jag. Det kunde jag. Och vad hände med dig då? Det sjuka är fan Linus. Ja. När du fan raggade på min kusin på klubben förut. Vad berätta om när du blev gravid med Kaspers syster? Oh, wow. Du minns ju att jag kommer se det här va? Ja, det där var inte nice. Men det har ju hänt. Vad otroligt gott vin. Jag gillar verkligen när körsbärna växte fram som just. Are you sure you want to try? Yeah. I mean, you shouldn't have it up for more than 5 minutes. Yeah, no, 5 minutes. We're going to in Sweden, you know, when you shares. Skål. We say skål. Skål. So yeah. We're going to skåla on a snus. That's when you take. So what does it do to me? It's just nicotine. It's just nicotine and tobacco. It's like a cigarette under your lip. So it goes under your tongue. Yeah, so yeah. Under your lip. Under your lip. Yeah. Oh, yeah. Oh, yes, under your lip. Yeah, so you decide. Score? Right or left? Under the lip. Yeah. Left. Left or right? You decide. Left or right. Does it? Yes. And then you have it in like, yeah, for how long as you want. Okay. But I should take it out in like. In like 5 minutes. 5 minutes? Mm-hmm. Maximum. If it's your first time, you're going to feel maybe 1-2 minutes. Just whenever you feel like it, just take it out. Okay. Because it will sting a little bit. Okay, let me try it one. I've been snoozing for 7 years. Really? Yeah. Yes. Me too. Well, you've been smoking for how long? No. I don't smoke. Never smoke. Never smoke. Just but snooze is like part of the culture in Sweden. So okay. A lot of the guys really, everyone uses snooze. So see, girls my life, even girls. It's like really? Yes. Yeah. If my life is 10 of 10, this will make it 11 of 10. Yeah, just a little bit better with the snus. Nu går han och spottar ut den här snusen. Tack. Nej, han kom bli så snurrig. Ja. Och det var stark också. Nej, jag gav honom en one. Nej, jag gav honom en granit. Det var en granitvit stark. Jaha, var det han tog? Ja, det var det han tog. Jag trodde det var jag som gav. Jag har ju däckat på sig. Ska man dra rikemansgarv? Luta dig bakåt. Bästa gång vi får. Luta dig bakåt. Jag spillde va? Nej.
Skjortan här, Oskar. Skjortan här. Uppe här. Vi är inte på vinprovning, för fan. Här. Oskar. Jättemycket. Jag skulle. Här. There was something wrong. V2 there. Company. AB. We seem to have an accident. What happened there? The glass, it didn't behave. You know? It was a bit rough on the... On the yes, yes. On the sorry about that. Is there... How, you where do I clean it? Nothing. It's not. Come on, man. What hold on. A tegelsten. Is that a tegelstone? A brick. A brick. Vänta, det här vinet är äldre än... Allos. En allos. Den är lika gammal som min morsa. Som din morsa. Ice, som min mamma. Ruby. Ice bucket. Well, ice with ice. Mm. Jag ska stämpla mig själv med den där jäveln sen. Och det kommer bli ett sånt jävla... Det blir en tatuering. Okej. Nu kör den här. Alltså, vänta, lyssna nu. Jag har köpt ett vin som är 50 år gammalt. Alltså, jag vet inte vad det innebär. Alltså, är det dyrt eller? Var det dumt? Jag kan inte vin, jag bryr mig inte av vin, jag gillar inte vin. Varför gör vi det här för? Jag tror det kommer vara dyrt, men det är content. Och lyssna nu, vi är de enda som sitter på restaurangen. Restaurangen stängde för 3 timmar sedan. Nej, 3,5. Och det är alla är kvar här för oss. Det är alltså nej, doften. Jag frågade dem. Smaken. Jag bara, händer det här varje lukta, kväll? Lukta, känner du? Oh, jävlar. It's great. Yes, sir. Enjoying it. Yes. Perfect. Really good. All right. I'm glad you enjoyed that. I'm gonna just pour it in your glass, yeah? Ja. Den är liksom, den är brun. Ja, den här är bajsbrun. Ska vi dricka eller? Smakar ju som det där från 2020. Vad kan jag säga dit? Wow! Det här luktar galet. Okej, jag skojar bara. Wow! God, vilket fin. Vilket fin. Hur det växer. Ni hype upp det. Nej, Kasper. Ni hype upp det här. Nej, smaka. Tro mig, i början. Lukta. Hur det bara går uppåt. Det är ju legat i flaskan. I 50 år. Nu sitter vi här. Vi ska dricka. För att vi tror att vi är en av dem. Det är så jävla okej. Okej, wow. Wow. Det här är såhär, wow. Det bara fortsätter växa. Känner du hur det går uppåt och uppåt? Oh, ej Samuel, det här är grejer. Det här är jag bedriver. Ni får tänka att det här är samma killar som står på drinkduellen och kör red med vodka. Samuel, och bara, dina smaker är... Wow! Känner du inte efter smaken som kommer? Men alltså, det är nästan så att det är lite för gammalt. Nej. Samuel, det här är bästa du kommer dricka någonsin. Är det bästa du har druckit? 110%. Ja, det är så. 110. Du ser liksom färgen på det. Nej, jag kan inte beskriva det. Det här är så jävla mäktigt. Cheers. Skål. Cheers. Cheers. Skål. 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 Skål, my brothers. Skål. Wow. It's like a dessert wine. Yeah? Mm. Beautiful. This one was really beautiful. Really good. Really good. Wow. Remember, this is almost 50 years old. 50 years old. I sold... This year, 50 years old. Mm. They were like... It's just... Because you can see the color. They wanted to cry, the guy they were sitting here. Two guys, they are famous guys. They come here oftenly. Mm. They said they wanted something that you never tried before. Then I ran to the cellar in the morning. Then I checked. Det är jävligt gott. Jag kan inte mycket av vin. Alltså, absolut inte, man. Okay. But if you don't have that sharp line, that means... Yes. Det är jävligt gott. Man känner ett stor skillnad. Det luktar Titanic. Ja, men om du tänker på det vi drack, alltså till maten. Helvete alltså. Åh, alltså fy fan vilken jävla middag alltså. Helvete vad gott. Och Simba. Alltså Simba, han gjorde middagen 10 av 10. Ja, alltså alla de som jobbade här var fantastiska. Det var verkligen en dundermiddag.
Nu idag, det är nya möjligheter. Vi är i Simonstown. Det är en bit utanför Kapstaden, typ en och en halv timme kanske. Nu ska vi göra någonting som jag är fucking livrädd för. Ett, vatten. Två, hajar. Vi ska ner i en fucking cage, en bur. Mitt ute i havet här, utanför Cape. Och hoppa i en bur och de kommer kasta i köttbitar så vita hajarna kommer till vår bur. Och så ska vi bara köra. För Kapstaden är känt för just vita hajar. Tror du det finns flest vita hajar här i vattnet? Av alla ställen typ i hela världen. Så, ja, hur känner vi Kasper? Nej, men det är så kul här. Vi har precis signat bort våra liv. Ja, hon sa det när vi skulle signa. Bara, nu signar du bort det här liv. Och jag sa okej. Och sen så när vår kapten kom så frågade jag om det var han som skulle offra oss till hajarna. Han sa det jag på det. Nej, men det här, alltså, det här, jag är fan taggad. Det här skulle bli jävligt kul. Det är kul. Alltså brottas lite med hajarna. Bara... Det är så kul. Brottas med hajarna. Så jag börjar fan bli lite nervös alltså. Ja men det är lite pirrigt. Säger du emot och bara ljuger man? Det här, ja det här ska bli riktigt kul alltså. Alltså det riktigt jävla kul. Så här, det fint här. Jag såg en säl precis här nu. Det är inte det vi är här för direkt. Någon skrev precis som är på Instagram. Har du betalat pengar för att hoppa ner en kundvagn bland hajar? Ja, det har jag fan gjort. Det ska bli riktigt jävla fett alltså. Coming up! Hello there! Two shots! Hello! Two shots! Turning inside, perfect! Last out of the hour. Watch your bait! De var så jävla panikliga deras. Det är helt jävla sjukt att se alltså. Fy fan vad häftigt! Fy fan alltså! Fy fan vad häftigt! Flip! Down the front! Down! Been hooked, eh? Det här är häftigt. Det här är jävligt häftigt. Fy fan vad häftigt. Och nu ska Oskar ner i blurret. I kundvagnen och bada. Mina glasögon har gått upp. Vad tycker du? Det är alltså jag, mina glasögon alltså. Ja, det är dags för oss andra grupp så hoppar vi av flöret. Jag, Theo, Linus och Kasper. Vi gör oss redo. Det är ändå lite hajar som flyger runt båten här lite så vi är väl nog bra. Tror jag. Alltså man sitter slickad i den här jävlarna alltså. Jag hoppar vi här. Ska jag hålla i den här direkt eller? Hoppa ner och sätter den på den här. Jag lägger den här. Det är kallt. Ja. Går det bra? Alltså jag har två grejer att hålla i. Det är fan svårt. Går det här? Du behöver inte hålla i... Stoppa in den i käften och bita. Ja jag vet, jag repsöker. Men bit på de här då. Jag är real, jag ser ingenting. Ja det är real. From outside left.
Åh oh, fy fan, det var helt jävla sjukt. Det var fan helt jävla sjukt där. Alltså de där hajarna, det är... Oh. Nej, det var crazy. Det var sicko mode, ja det var helt sjukt. Fy fan vad sjukt. Fy fan vad sjukt. Det var helt galet. Det var helt sjukt. Helt jävla sjukt. Det är fan det sjukaste jag var med om. Men nu i slutet. I slutet så, han bara säger åt oss att gå ner. Det är svårt där. Han säger åt oss att bara gå ner där nere precis vi är. Så ser jag hur den kommer liksom emot oss. Vänder i slutet, så, alltså stjärtfenan, när man håller emot så här, stjärtfenan liksom kom in och bara slog till. Och jag bara kollar på Theo och bara... Oh, där alltså, du touchade alltså en haj? Jag touchade en fenan. Oh my god. Nej, och jag bara direkt tog i Theo och bara började skrika och grejer alltså. Oh. Alltså det var... Alltså en ja, centimeter var ifrån ansiktet. Vad sjukt. Det här är sinnessjukt. Alltså, what the fuck? Vad fett det här är. Det här är sjukt. Det är som att vara en film och se det här. Det här är fan inte på riktigt. Nej, det är otroligt alltså. Det är helt otroligt. Det är exakt. Det känns som att man kollar på någon sån här YouTube cinematic video och ser allt det här. Men det är... Man står här på riktigt och ser. Det är sjukt alltså. Okej, ska vi testa donken här då i South Africa. Så det jag tog en stor läsk, det var det jag fick. Den är fan i mig stor. Jävlar. Tog du en liten? Ja, det här är en sån vanlig standard. Regular. Ja, jämför liksom. Jag fick mina dipsåser i en sån här. Då testar vi här då. Jag är ingen bra donken-reviewer egentligen, men... Det smakar ju lite mer tropiskt, förstår du vad jag menar? Alltså, det var nice. Det var nice. Sen köpte jag en sån här kycklingslang. Tenders. Exakt. Who made this chicken? Who made... Tjena, passar du mig den där jäveln, är du gullig? Den där corona, den där bärsen där. Tack som fan du. Tror jag har en dosa som ligger där på handduken. Vill du skicka hit den också, är du gullig? Tack som fan, tack som fan. Vad fan är Kasper och sånt? Jag tror Kasper är duschen. Spiller lite. Släck lampan också. Godnatt då. Tja. Tja. All right. Good morning people. It's a new day. Det är nya möjligheter. Och så vidare och så vidare. Vi ska flyga vidare. Vi ska dra från Kapstaden till Johannesburg. Klockan är 08:57. Det är typ 10 grader här ute. Och vi ska flyga typ 2 timmar nu.
Så då kommer vi till Johannesburg, där det är typ 34 grader sol. Skitnice. Och hela den här resan egentligen, hela höjdpunkten, det stora vi väntar på, det är ju att göra en liksom riktig safari-tur. Kanske några stycken till och med. Så det är det vi kommer påbörja idag. Vi kommer inte köra safari idag, men om några dagar. Och det kommer komma i en annan video som kommer bli helt fucking sjuk. Så enligt mig kommer det bli den fetaste videon. Men boys, vad har vi? Ja, Johannesburg. Ja. Ja, de får nästan stanna i världen. Fan vad kul det skulle bli. Ja, det ska bli riktigt nice. Jag vet inte om det är i världen eller om det är bara jag. Jo, det är den, jag tror fan den är med på en jävla topplista av toppfarligaste städerna i världen. Det finns så många topplister så att... Vi har frågat jävla mycket folk om vad de tycker om Johannesburg, om det... Och alla säger att det är skitfarligt för oss liksom. Alltså folk som bor här. Ja, alltså, exakt. Alltså sagt så bara, ni borde inte åka dit. Ni kommer bli rånade. Jag såg ju, det kostar ju typ 85 rand i timmen, så har du en security guard som går med dig överallt. Det är fan bra pris, alltså det är typ fan. 50 kronor i timmen eller vad fan det. Ja, typ 50 spänn i timmen. Vårt flyg går om en timme. Klockan är 10.25. Flyget går 11.50. Samuel och Linus som ska lämna av hyrbilen. Det verkar gå sådär. De har inte kommit så länge. Så jag tror att vi kommer missa flyget. Vi får se. Vi jobbar mot klockan. Jag tror också det. Fan, det känns inte bra så. Vi vet inte hur gaten är, vi vet inte hur securityn är, så... Vad strandsattade i Sydafrika, det tackar man inte nej till ändå. Nej, det tackar man inte nej till. Vår broder som skjutsade oss, vi skickade anti-hertz nu. Och som jag förstår det som så, Samuel och Linus springer till han nu. Vårt flyg går exakt om en timme. Det är inte checkat in. Vi har inte checkat in någonting, men det är inrikes. Så jag vänta, nu kommer någon. Nu kommer de jävlarna, nu kommer de. Nu kommer de. Ja, nu kommer de. Jävla bråttom nu, ja. Det är med fel grabb, Jon. Ja, men alltså det var så jävla kaos. Vi körde in på fel. Nu måste vi dra. Vi ska upp. Alltså vi fastnade, vi åkte in på en jävla parkering. Vi åkte in igenom en bom, fastnade där. För att betala för en biljett för att komma ut därifrån. Hittade inte biljettautomaten. Fick hjälp av någon securitasvakt att åka dit på en jävla cykel. Betala för den, gå till bommen igen. Det står fortfarande... fail, när vi stoppar in ticketen. Ringer det jävla hjälpnumret. De svarar oss. Hello, how can we help you? Nej, så att det står att det går om 10 minuter. Alltså, vad fan. Varför går den 11.50? Varför står det fri? Eller varför står det fri? Ta upp biljetten! Ja, chilla, jag har den här. Jesus Christ! Du bara. Ja, tydligen. Så det går 10 minuter. Vad sa du? Varför står det 11.50 här då? Men det är samma tidszon. Alltså, vänta lite, det är inte våran. Nej. Våran är FA 110. Det är sånt jävla kaos. Alltså, du skulle ha fått med mig i det. Det här är sån jävla sällskapsresa. Kan dörrarna sängas eller? Den svängs. Jag vet inte fan, det känns som att vi ska upp alltså. Det är klart vi ska upp, det här är arrivals. Han sa att vi skulle upp. Han sa att alla flyg man måste längst upp, oavsett om det är inrikes eller utrikes. Departures uppe, arrivals nere. Jaha, nej. Nej, alltså det här är fan det värsta jag har varit med. Ja, det är... Vi sitter och stoppar in biljettjäveln och den bara unreadable ticket. Vi kommer inte ut. Vi har med flyget, men vår kära vän Oscar som är lite cameraman, han har en konstig jävla kamera med sig som man inte får åka igenom den här security-lådan, för då går den sönder. Så han står och vevar med dem nu om varför han ska få ta med den på flyget och grejer. Det går, man, ja. Lång jävla historia. Den går sönder om de åker in genom security, men alla fattar inte det. Så han får alltid stå och veva en halvtimme under det. Och han har fastnat där nu och flyget går om 10 minuter. Så vet du, missar han flyget nu, då är det upp till han. Då får han boka ett eget. Här kommer han, den jäveln. Hello. Tjena. Tjena. Är det bra eller? Det är bra.
Ja. Det var på håret. Ja, det var på håret. Det var på håret. 2 minuter. Det är ju så här det brukar vara när jag och Oskar, vi kombineras i samma umgänge. Då blir det ju alltid lite så där. Det är alltid någonting som ska ske. Nu på flyget vi har med, det tror jag fan inte vi skulle göra. Nu drar vi till Johannesburg och Det är sjukt att vi gjorde allt på under en timme. Alltså under en timme. Ja, det är faktiskt det är bra. Det är sjukt bra. Värld här inne. Ja, egen värld. Det här är ju asmysigt. Det här är nice. Alltså, bara få se det här djuret på riktigt. Ja, det här är maten. Och, vad häftigt. Alltså, ser det stort det här eller? Alltså, det finns det sådana djur alltså? Nu ska jag spinna wheelet. De första tre det landar på får bo i trerummet. Vi bara med. Tillsammans med... Nej, men du får det vara kvar då, tycker jag. Samuel. Jag är där. Och Theo. Och Theo. Vart är bilen? Var är du och jag, pappa? Ja. Nej, men det blir bra. Nice. Nu är vi i Johannesburg. 27 grades här. UV7. Vi mår bra. Ja, nu är på med shortsen så får vi lite tan. Solcam är viktigt. Solcam. Det är angenämt med mig. Faktiskt. Om jag får uttrycka mig på det viset och sättet. Tack så mycket. Jag tog en bash i baren. Det är så mycket den här kostar. Kan du ge oss ett mellanrum? Det är billigt. 150 land. 150 land. Ja, 30. 40 rand. 25 rand. För en bira. Jag tänkte säga 20 först, men jag tänkte det är för billigt. Fan, drink. Vad tur. 40 rand. En GT. Nej, vad nice. Ja, det är bara att gå in och blanda. Det är trevligt som fan. Agor folk, här sitter vi på en bar i Johannesburg. Imorgon är ju lite av den stora dagen så att säga. Det är, vi ska ta ett flyg vidare från Johannesburg till alltså någon park, eller det heter park, det låter sjukt att säga, men det är ett stort fält, en vildmark ska vi till. En timmes flyg och det är där vi ska köra safari, vi kommer där i 2 nätter och det här är liksom något jag ser fram emot hela livet. Alltså köra liksom äkta safari i Sydafrika. Så den videon kommer efter den här. Den får ni fan inte missa, så prenumerera ni inte på kanalen. Gör det. Jag är så oerhört, oerhört taggad på det. Men med det sagt, säger jag tack och hej. Skål härifrån. Det var jävligt kul i Cape. Och nu ska vi fortsätta roligt. Skäpoj. Ja, nu är jag offroad, grabbar. Nu är jag offroad här. Det är sjukt. Det var stört. Det var stört. Vi står. Vi är en stor kille. Alltså, går du emot den där, den kommer att döda dig liksom. Hallå! Din bröstvärmare. Förlåt! Nu åker du på den! Håll i Linus. Förlåt, det är jätteontalet. Jag behöver lite assistans. Ja. Det är jätteont! Nej, förlåt! Samuel, förlåt, det är jätteont! Nej, det är jätteont! Det är jätteont! Nej, aj, aj! Aj, aj, aj! Samuel, det är jätteont! Aj! Ett jävla klagande till på dig. Det snällt. Ett klagande till på dig. Du och jag har problem. Då har du och jag problem. Fattar du det? Vad har jag klagat på? Rita en pilla. Vad har jag klagat på? Upp, hoppa! Upp och hoppa! Upp och hoppa! Jag är på väg.